Там посмотрим просто на. Nu kan du prata. Så har du... Hej, det är iSwedish här. No, vad fan? Fuck, vad är det här för jävla skit? Nej, vad fan är det här för jävla... Seperullet. Så, han är... Seperskit. Hur fan kunde han ha fått en 7? Det är en enda auto. Jag lagade fast för han. Klockan är 3. Nu har du rullit huvud i världen. Jag vet inte. Är alla server funkar? Ta för att testa UK2 då. Jag har redan testat den. Se där. Det funkar. Den är TV. Skulle sluta kring det läka. Kolla Hampus. Nu är du... Kolla! Skynda! Jag ser ju en här. Han är bra Hampus. Han lagde etta förut. Han lagde etta nyss. Jag vill inte lägga etta nu så jag vet. Det har gått i 3 minuter nu. Hur lång ska den här videon vara? Den är så jävla lång. Det tar typ en minut bra. Fast det tar ju typ 1 minut att bli etta. Och bli etta pågår det aslätt. Nej, för dig. Nej, men för dig. Du, han får splitta på den här jävla stora jäveln. Jag tycker att fan att jag tar på den. Det är jättebra splitta. Alltså, hur fan var det kliar? Varför vill alla gå på mig? Fan, jag har gjort det. Det var snäll. Nej, no. Vad har jag nu? Jag tar den här till att ta ut den i det. Oh no! Fuck you, din jävel! Jag stilla. Jag tar lite swag. Kommer till. Swag. Swag i skogen. Fuck you! Nej, jag funkar inte. Nej, jag funkar inte någon eller... Jo, jävligt. Kom igen då polisen. Och vi leder en.
Om ni undrar så har ni lite musik i bakgrunden. Nu är han på oss. Nej, inte den där jävlen igen. Men det är en som heter Jesus. Har du fått den där sniper här? Ja. Han har snott min sniper. Åh, han har kniven! Han har snott min sniper. Jag får tillbaka mig. Jag vill inte lämna snacka då. Jag vill ju åka tillbaka min sniper. Jag vill inte komma. Vad fan gör han? Jag ska se om han... Ska du vara med och säga så? Snart. Nej, du är med och säga. Va? Du får köra 50. Jag ska bara vinna den här matchen. Okej, 8. Alla kan göra det för mig. Ah, fuck you. Oh no. Ja. Och tack, droppa Pfizer. Jag sa att det är lätt om det står. Den är som är så jävla snabb. Nej, han ligger trea. Jag ska ta det där. Äta dig. Men är det så jävligt? Han som heter Swag, han är som spelar. Men sluta, han snor min sniper hela tiden. Kolla. Va? Jag ska döda han. Nu har han fått stor. Han ligger... Han plötsligt nisslade ju typ femma. Aha. Ja, men det var en som... Jag splittade på det. Nej, vad säger jag? Jag vet inte, det var... De åt upp i han som var trea. Han beslurade dem. Jag gör ju det. Jag gör ju det.
Aha. Men det är ett jävla snöpel här. Så hej då för den här videon. Vi ses i nästa avsnitt.